Men du ska ju bara klicka en gång. Det kommer ju efter ett tag. Jag vet det. It's too snapback. Miss Snoopy Snoop Snoopy Nuts Snoopy Miss Fanny Snoop Nuts Miss Tris... jag till här. Vad heter det för något? Jag vet inte vad du menar. Miss Snarry Snoot. Snarry Snapface. Miss... Du vet, men jag säger liksom präktig. Man. Kom igen, du har ju hört det förut. Miss Snabby Snoot Pants. Miss Toothy Four Legs. Miss Snabby Snap Pet. Nej? Miss Fanny's Toos... Här kommer dina grejer, vet du. Kan du ta det? Miss Toodoo Snap Pet.